C'est Lisa. I suck. Noob, I suck. Okay. I am waiting on the gym to be with a Halo, which boy, yesterday is back with some Fortnite. Yeah. The noob is back again. Yeah. Milka, fuck yeah. Can I do you? I saw this. Jesus fucking Christ, it's my real team. Oh boy. So say so teaspring. See if Yash live stream. Who was the alumna? Should I sing a song to people? No, it's just Trouble Gnight. Trouble Gnight. Oh, let's go crossbow. Oh, and the sword. Oh my god, Aaron, a fucking beast us. Oh my Jesus Christ. Okay, I'm good here. Is it crutch? No. No, you're not going to run. How are we getting? Ah. Is it John? No. Hi, Ann. Fuck. What? Oh, me, hey, Ian. Rekt den personen jeg mener. Oh ja, om det ikke sier. Ja, så. Holy fucking shit! Oh my god. Oh, I'm here now. Big. Please revive me. The wolf axe bear. Oh, Hamish. The wolf axe bear scored yesterday. Yeah, it would share. You guys are there. Yeah, my boy just is at Tom. He's gone. Fuck's sake. No. I did not slot keyboard, huh? From chapter. Ja, alltså, men då var det så att jag tyckte att jag säger det, man borde just göra sådär, tack. Ja, borde jag en uppdatering, borde jag just det att du kände att revivalen kan ta han kommer upp och akkurat även i revivalen. Tänker han en tid till han kan beveka sig. Att vi borde ha uppdatera. Tills ju redan att han inte kan beveka sig. Men, det är tack och lite skriva till det. Nej, jag syns det är att jag har vaksat upp och tänkt att jag gjort det nu. Det är stå att jag har en ny update. Stormaktion. Ja, jag vet inte.
Jag Men kom på nysta, nysta, nysta. Det är steg, okej. Så vi har haft oss där, men fuck it. Det blir väldigt tufft idag, typ. En god skall jag åka fram och hör mig och rälar av att du är min mikrofon. Jag vet att det är jag. Men hur ska du hitta en livestream nu igen? Tror jag ska slå gott i mig. Video shoot. Eating them tonight. Helvete, den är också väldigt dusty. Vad är det? Ja, det tog så mycket. Okej, okej. Okej, okej, fuck it. Åh, shotgun. Ah, oh my god. Okej, jag tar en hotlad till att träffa honom. Men... kommer jag till honom? Fynsigt. Träffs du honom? Action! Fucking dodge! Nippa! Du klarar! Nippa! Jag räknar så ofta! Fucking! Han finns inte med, jag vet det. Han är jävla bra! Det är sådär! Ja! Vi kan ta det! Oh my god, det kanske bitcha! Fuck sake! Oh my god! Det är sjukt! Jag kan röra mig. Han revive här! Nej, det är inte, det är inte. Fucking Christos. Helvete. Helvete oss. Ah, det var shit. Vad gör du med det? Kötta? Nej, tappte. Kötta, grabbar? Mm. Jag har startat nio, jag har gjort det. Jag har startat nio. Jag har Det är Steam, du? Nej. Retail. Okay. Nej, nej, tilde. Okay. Det är bara akkurat samma ställ. Ja, vi får se att det är just det som jag ska spela. Nej, jag ska testa. Prövde till... Nej, jag ska spela två just det, jag ska spela med dig. Go, oh my god, jag hatar just alla säger. Okej, ja, okej. Nej, det är sjukt med det. Det här blir alltid samma. Det är Ellos nu. Va? Ellos nu, så det är som du ska. Ja, Ellos nu. Kan jag göra det? Ellos. Hallå? Är det du? Kan jag göra det? Ja, det är Ellos nu här. Oh my god, det är det första. Jag ser. Oh my god, det är det första. Åh, vad så helt det där. Jag måste ha tvär med en, men... Det ska man inte... Fia. What the... Jag kan fucking se musik då.
Och det är kanske JK. JK kanske. Och JK JK just kidding. Yes, yes. Det var som ice stuff, just kidding, det var som. Shield, just kidding. Det var skuld bulten, alltså. Just kidding, det var som. Är sort just kidding, det var som. Fattlig bara, är sort just. Shield, du måste, oh my god. Du nu är factory. Nej, okej, jo. Så. Nej. Jag har trash. Nej, det beror på. Ni har lyst trash. Oh my god. Jag har oh my fucking god. Nej, det är det inte. Ifall du vill ha det så helt mot sig. Vad är det för? Okej, pumpa. Helt då, att han inte vapnet gott. Och det är... Åh, ja. Jag blir pumpa då. Helt då till ett god vapen. Det är pretty good vapen, ja. Det är en god vapen, ja. Är det tur? Ja? Jag tror att det är gott vapen. Ja. Jag har det till mot vapen nummer 2 undervis. Åh, kan du reda mig? Nej, jag fattar bara att det är. Okej. Vi ska prova att finna mig nu. Ta allt som är att finna mig nu. Aha. Ta allt som är att finna mig. Oh my god. Du har inte vinnit bara inte vad det var. Så prova att förväga det, jag vet inte. Sluta. Aha. Jag kan känna näka. Jag kan dansa näka. Det var. Säg lag chillier. Alltså. Jag har inte hört dripen. Du har inte hört dripen i showen. Bara att de kunde inte killa, vet du. Ja. Jag ska skicka snabb. Okej. And the night on the dun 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 dun. I kiss the moon and I like you. Dun dun I like you. Vet du inte om jag kan få burst? Nej, AR, blå AR. Jag får blå AR. Tja. Helt blåa. Men kommer ni göra något bättre? Jag har alltid kommit att blåa. Jag har alltid blåa att blåa vanligt. Jag har inte akkurat blåa vanligt faktiskt. Jag har typ små kväll. Jag har inte att man räknar en trutsa för när vi det blåa jag har som alltid vet om det. Kan du pusha så fem minuter? Okej, där är det! Oh my god, det crackar mig. Crackar in feelings. Oh, let's go! Okej, där är det! Där var det. Okay.
bein immer in der Ehre. Ich kann auch gehen. So. Big Buzzer. Join me. Come in, Will. If you lost today, I'm going to launch for today. No, I don't know. Tiny sniper. Come push him. Sure. And again, again, I'll bet you. Yeah, this is. What? So I think it's in there and it's not in the movie. You might just go into it. No, so the best thing to do. Fuck sex, we don't even know this shit. Nei, jeg sniper deg. Tror du 32 meter vekk? Jeg ser jeg var 8 annet enn heldig. Heldig, de rakk igjen her fucking trutje for når du på. Og jeg rakk igjen nesten headshot. Så jeg rakk akkurat. Jeg skal ikke lukke på den på, bare kan vi gjøre den. Å, helvete. No way. Jeg har ikke lønn ikke så bare sånn spørre nå. Fui, Georgie, fui, fui! Continue, continue, jeg er offentlig. Eller fikk det den andre. Jesus, det er min. Han er jo ikke så god. Jesus, han er min. Du må spørre, spørre. Det er det, det er ikke sånn at han er min. Åh, den jorda satt den. Linkast da. Linkast da. Det er ikke takt. Ja, ok. Han har tre knyver. Nei! Oh my god. Nei! Jeg har vært gassen over det, eller hva? Jeg mener det. Jeg er en knivfester. Hva er det du har fikk? Jeg får fem skip. Nei, ikke ellers, jeg mener det. Det er faktisk her som mest er før. Jeg får alltid etter fiskehus. Nei, jeg har alltid blivet sånn jeg fester til, men... Ja, jeg har faktisk alltid blivet sånn jeg fester til, men... Jeg skal hjelpe for en tilt. Det er faktisk bare en ting jeg har til ordentlig for en tilt. Det er ikke man dør åpne den beina vi. Vet jeg, at han leker, og sånn at det første, så er det 3 sekunder. Og så, jeg mener bare knappen på høresten, jeg heter det sånn jeg. Til å innrøse lønndagsene, og knapper jeg i ferden helvete så synes jeg. Nå er det.
Hví fórst þú hægði til? Þú segir ég á umgrið, þú segir ég skoðu sko út. Ok, já, það segir vaks. Ok, það er ekki ekki. I'm coming for you. Mér er ekki fólks á hundrum í dæpina, ég skal hann spela knife mitt, þetta er sem við komum til, en ég átt hér mega viktigt. Er það legendary boss sem við komum til að spela það. Máttu. Það fyrir orða kjört. Mega viktigt. Og yfir hann. Ætti, stórspela. Ég skal klara það eins og mig. Please see it. Oh, it's so holy fucking shit. Hví hegði maður, hvað helfið þið? That's cool. Ég hegði maður fucking AR fram með. Let's test it, sir. You got to do it, sir. So we go play that with you. And that's when I have to do that, huh? Yeah. Great, I can't even throw that. I did check for Stolos event. Ég sagt ekki að þigfa. Væi. Þessi verða að byrja. Sorry minn, ég mátti. Ég á ekki vopn. Ég er að færa vopni. Ég finn að gistu nú. Það lagast, ég fótt nú. Ok, knock it in! Cause we're gonna be in the book. Oh, you're dead. And you're dead. And you're dead. Oh my fucking god, the glitch. Hell of it, yes. I racked him 12 in a headshot. Right. And if we are left, we're left. Fuck off, us. Oh my god. See you last.
ställe som är allvarligt nu. Det är till... Ha? Det är som är allvarligt nu. Det är till... Pleasant, ja. Jättebra, jag ska komma lätt nu, okej? Jag ska så att vi är jätter och känner oss, okej? Jag ska köra det med dig. Jag ska köra något plussen bästa. Oh my god. Oh my god. Jag ska köra så långt. French. Åh, oh, så långt. Jag tror att jag ska köpa news. Fry! Jag vill mudda ner oss. Ha? Nej, jag ska inte mind, inte mind. Kan jag stå? All three us, all three us, all three us, all three us. Jag får två till till oss precis nu. Men det är så jag kan se att allt tre tre. Okej, det är så mycket som måste. Så det är just nu. Jag är med mig. Är du fucking seriös, Lass? Är du vann ut allt hus, eh? Jag är inte rätt nu. Jag kan inte fylla på just nu, Slam! Jag. What the fuck? Är det aldrig där det då? Jag kan fan mig och köra. Jag har inte på offen. Nej, jag vet inte. Det är inte någon driv med mamma. Nej. Vad är det med det? Ah, my god. Holy shit. Holy fucking shit. För spelar. Jag var så pratig. Lucky. Var är helvete Jim och vapen? Här har inte vapen nu. Oh my god, fuckshank! Jag har grenades. Allt brukar. Här har inte vapen nu. Oh, rack min bag här. Let's go. Okej, jag är en kista, men jag tror vi måste göra en insats, Makes sense. Jag ska helvete jävla det här. Okej. Nej, så blir det här, en jetland, en garage nu. Garage nu. Nej, fuck. Det är väg jag skorat mig. Ja, jag har klart nu. Ja, jag står här kan helvete fuck off. Hoppa bulten, bra hoppa bulten, åh vad socker. Hoppa bulten, bra. Bra hoppa. Ja. Let's go. Okej. Hey, what the, mind if I have to swan? You go it. Yeah, I got a Jewish homework, I'm sure about you next, so. Nej, för att jag vaknar inte när du säger något. Jag har aldrig försökt att vakna. Huh. Ja!
Oh my god, det är prodla gässa. Inga slåss. Det är så krux. Jag är igen, det är bra kameran. Ja, det är det. Oh, perfekt. Men gissa krux nu. Ta er det. Jag vill lätta ner kruxen. Haha, här är legendary Sky uppe nu. Så vi ska trycka på att den är uppe i nu. Fuck it. Yo, yo. Next day, my fuck was there. Vad helvete. Du måste fan nu räka din skott. Ska missa ödel. Ah, det var helvete. Let's go. The window. Oh, let's go. Let's go. What? And they are trapped. And there's two. Still has to see you. Come on. Yeah. Fucking idiot. Oh, what is this thing? Fucking idiot. Fucking idiot. Let's go. Kör den där ändå ut nu. Kör den ut och hinna. Holy fucking shit. Du sa, oh my god, du tog. Oh my fucking god, jag kan inte. This was after this moment that this move is fucked up. Okay. Tack bursten av dem. Oh my fucking god, jag blev jaktlackare i tror jag inte. Sätt dig själva, skjut drop off. Let's go. Fucking. Yes. What? Oh my god. What the fuck? Jag ska ta dig där. Aha, det sockar. Jag ska ta dig där, bro. Nej, helvete. Vi har kanske dying light efter. Jag vet inte. Helvete, jag hade det spelat fucking gud. Jag hade lagt den. Kocka. Okej. Falling out in the night, boom, dee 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 dee. Never, never. Vi sa att Apple först ger en öppna iPhone med, ja? Jag kan se att det tar länge när det går i, alltså. Det är ordentligt. Det ser ut lite.
Okej, slåss. Som en vakuum. Fuck. Dusty, let's go. Yeah, the prison would have been down. Yeah, and poisonous prison. Ouch. Prisoner. Popular prison. Just get your action over. Play for some BSM books. Oh, my gosh, now. Combo spot blitz mode, doesn't it? I don't know. Yeah, dual spot. Nah, I don't know. She just got a dual spot. Alright. Okay, you can try it. Nei, jeg heter Lekke. Han... Åh, han er nok. Oh my, hvor skulle den her være særbysj, nei? Ikke det, men... Jeg burde ikke drepe hans kjolder på han. Fan, bøsse. Nej, han är också en kärlek med oss. Han är dödlig på. Ja, för helvete, det var helt dödlig på. Vad ska? Tvartna manna. Darling, we're so in love. Fighting against all odds. Never. Yeah, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day long, and everything he sees is just blue. Like him, into his house with the blue little window with a blue Corvette. And everything he sees is just blue, like him. Maybe, oh, okay, it's not fresh. Fuck it. Nej, för er tid. Freaker, vad är det? Sotig. Jonathan. Get back to touches, Tajia. Boy God, boy. Boys, lad. Kom tog off the engine so that they can screw them on. Engine so that they can screw them. Oh, yeah, we're gonna come to them. We did look. It's coming Jedi, man. Holy fucking shit, am I the. Oh my god, lost. Yeah, Oh my god, you have fucking much resource. Sorry, no one got banned out there. But I'll come up tight, Jeff. Yes, let's go. Okay, let's go up in the gym, okay? Did you go?
Ich der Beste in der Welt. Oh, danke. Ich der Beste. Never. Yes, yes. Teenage Mutant Ninja Turtles. Ja, na klar. Holy fucking shit. Ja, Granate, ne? Ja, ja. Oh my god, wir werden ja improved. Oh my god, oh my god. What? Er rennt die Headshot, er rennt. Ja, in die Punkte. It doesn't heal. Okay, that's a fucking shield blue. I'm not here now. Så jag tar ju Fortnite. Så det är det. Okej. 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 Alltså mind or to fuck. Okej. Jag har funnit ett gott jobb. Ich habe einen Schwachsinn. Oh, man, das ist super korrekt. Ne, war halt lecker, man. Oh mein Gott, oh mein Gott. Ihr wisst, hä? Nein! Ich wollte, dass ihr glaubt, man. Was ist denn? Was bin ich denn? Das ist Fortnite. Und dann wird da alles achter. Ne? Rita Row still saying, don't sing in the dark, you're the fools. They're listen to what they says. When I saw you in that dress. Knife is also in the first report, Knife, about that. Und nur so meinst du, dass die... Ne, war... Ah, Kier. Oh, wer ist der? Hm. Ich habe die Foxy verloren, was ich. Okay. Es geht ja auch dann. Okay. Wie verschreitst du, was ich? Why though? Push the boost, is it? Too for the two. Boy, stuff. You're saying you should knock on the floor, eh?
fuck's sake, you're on from there. Ik heb geen chance om dat te doen. Dus je had dat je had. Ja, fuck, ik kan het aan doen. Ik heb nu weer tegen. Ah, get fucked. Are you in there? Ik heb het zeer weer. Ik heb het controller, dat is weer. Ah, ja. Holy shit, holy shit. Helvete, shit, hij is niet achter. Nee, we zitten op chill. Oké, ik ga even weg. Boy. Zo mooi. I saw you in that dress. Looking so Kan ik wel staan bij dansen? Ik ben nu niet. Ik wil nu wel staan bij dansen. Oh, ik wil ook daar. Oh, Old Action, Scar, zo. Achter nog een verstuur en semi auto. Ik heb verstuur, ik heb verstuur. Ik heb verstuur, Las. Oh, ik wil voor de Anarchy. Nee, ik moet best wel uitlopen. Of uitlopen, en mijn op. Ja, dat ook. Een. Fuck. Zie je wat zelfs wat ik doe? Fuck. Oh, bella. Nee, ik kom wel liggen. Ik heb een scar. Oh my god, ik go. De boe is again. Oh my god, ik go. Ja, we doen. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck. Zeg Oh, oh, daar ben ik. Scott, hem door Scott. Fuck! What the fuck? Ik ben weer mijn bos, hè. Ja, ik ben echt nog een beetje stripje. Pik voor jou, pik voor jou. Ja, toch. Ja, wacht. Let's go! Oké, okay, finish it. Het zijn acht lijf aan nu, zo. Ah, fuck you. Oh, let's go again. Yeah. Yeah. Je hebt nog je AR, Scott. Is het last? Nee. Fuck you. I fell off. No, it's bad. Oh, darn. Fuck you. What the fuck? You have no shotgun shields? Yeah, yeah, come on. Fell off. What the fuck are you doing to him? So I'm about to catch him. Let's get in on that thing. Oh, hij moest erop. Ik
How did you? Yeah, I'm gonna start off. See them? Yeah. Oh. Yes, yes, too. I guess they say they were for shitload. Er jeg var for skuffet. Ikke for skuffet, for å vinne de åner. Ok, kan vi forhente det? Hva er du? Nei, jeg skulle inn i stormen. Silas? Hva er du? Hva er du? Vent da. Jeg tror alt det bra. Funny joke. Holy fucking shit, in mind that Silas, please shoot that you shoot! Shoot for hell of it! Oh my god, we're dying. Shit, Sharon! The shade! Oh, hell of it! This is a far one. Oh, I'm trapped, man. Du, jeg blantet vi til å spille, så vi får spille nu. Åh, yeah, åh, yeah, så da glemte det, sånn. Det var... Åh, yeah. Du gikk det, så vi skulle få Dusty Win, jeg mener. Det finns också ett kärn, det var perfekt. Jag har tjockt ur mapporna. Jag tittar bara, vi ska vara till Anarchy Acres. Jag har till. Att han ska ta upp en GDS där. Jag ska bara se också en av det där, jag ska vara till. Anarchy... Åh, boom, åh yes, för en mojs. Nej, vart då. The combo spell squad, no feel. Nei, team of two. Nei, altus, no feel. So duo versus altus, no feel. Ting. Kan du spørsmål? Hæ? Kan du spørsmål? Jeg prøver å... Ja, til da. Kan du ramme? Jeg var sånn jeg kom nu. Javlen jeg kom nu. Switch. Jeg er 2 om det. Jeg er det. Jeg var grann allerede. Ikke det. Tvermen for Lavandus. Tvermen? I like that line. Fucking Christ! Hey, yeah, it's still kill. Yeah. I just tell that I was show a shotgun and so bandage feel it if it happens. Oh yeah, I'm trying. Yeah, fuck you, I'm with you. I'm okay. Oh my god, J-Bo. Legendary score! Let's go! Did you plant that? Oh yeah, yeah, plant that, yeah. Time out, I think. Time out, I think.
holy shit. Oh my god, je had hem misschien een beetje bereiken als Jesus Christ. Laat ik die achter. Oh, ik ga hele beetje stil. Laat het dan weer. Can I find you something like that? Let's clear the bush in here. Oh my god. Ah, oké. Hoe ga je daar? Oh. Ja. Ja, want je hebt er zo. Ja. Wauw, man. Kast. Karin? Oh, ja. Oh, let's go. I'm in an epic shotgun. Epic. Yeah, legendary scar, true epic scar. My epic, my legendary shotgun. Yeah, oh, epic scar. Oh, to the fourth Louis. Her. Oscar John over here. Kind of a light bullet. No. Light bullet. Thanks you. For that. For dad. Let's go. Oh, I'm shooting it, Oh my fuck, my lucky man. Prank, prank. Prank's life. Here, try me and shoot it, man. Ik wil even weten, even echt geklikt, dat is min of meer naar de links, ja. Ik heb het niet even komen. Ja, dat is goed. Oh, nee, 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 even echt daar. Kijk eens even. Nee, baan. Oké, ja, daar. Ah, ah, is het goed? Is het goed? Ah, is het goed? Oh, is het goed? Nog een hè, oh, ik heb een beetje in hem. Ik zit er tussen zeeën. Oh, wacht, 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 oh my god! Oh, ik heb iets gezegd. Ik heb er weer niet in. Dat was het niet, hè? Ik kom maar uit Oespa. Ik kom maar uit Oespa achter. Oh, dat is het toilet. Is zoetje zo'n mannen? Hij drukt, ik dacht niet. Shorten, boom. Ik haal, ik weet de konk om een beetje. Dus hij is gewoon besneden skiën. Dat skiën aan. Dat ligt. Dat is echt. Dat flippen sexy. Flippen sexy, ja. Sexy. I'm sexy and I know it. Det var med din bussar då. Ja bra. Du måste rush. Bär. Ja ja. Du var kvart. Du måste rush. Ja ja, bär hon så. Hej sen Jeppe. Är du först med? Fuck you. Boy.
Går det noen forbrukter, eller? Perfekt. Nei, den her må du vise. Åh, her ligger det. Nei, nei, her er den spørste, altså. Åh, hva skjer? Åh, nei, den spørste er her ligger det. Ja, tror. Ja, tror. Hva kaffes nå, sånn det, men? Jeg kom djur til oss. Kom djur til oss nå. Kaffes. Åh, ordentlig. Kaffes. Jeg ser en av henne. Helt på det, jeg hatt med dette som bygner. Oh, we're a fighter, you're a fight, you're a fight. And this is your tool. Drop a hand. What? How's all those, ne? Drop two a hand? No. Fucking god. Du er en ekskjølser. Jeg mener, det er fortsatt godt nå til. Ja, jeg finner ikke. Nå er du på dere, Cypher! Og en fucking rocket launcher! Du er her og... Jeg heter mitt loot! Nå er du på dere, Cypher! Det er tve skjølser, tve skjølser! Rare. Det er tactical shotgun. Rare. Rocket launcher. Og tve... Heim mini-shields. Hallå. Nei, to du ikke tenker mini-shield. Fuck sake. Jo. Jeg ser jeg har tre store shields. Du, du skal møte med oss. Det er en bra. Du var han. Det er fint, det måske akkurat sige, hvor var alt. Hey, let's go. Det var måske alt legendary. Kom til campfire, let's go. Sæt ned her. Hvis jeg glæder dig, vil du? Skud dig der. Jeg vet ikke, jeg fuck shit, man. Fuck it. Jeg må lukke et bandage. Jeg har ikke. Bandage, let's go. Okay, fuck it. Fish. Because it means she'll see it, you know? Yeah, I hope. No, it's German means she'll... I don't know, though. Take the bandages. Ah, there's no support there. Okay, here come... Can you pull rocket ammo? Oh, let's go. Now, that's your invention. Lekt bandet til å komme, og så færre gå. Her er en epic tactical SMG. Utenfor, vil du ta den da? Nei, jeg skal ikke ha den. Helt SMG. Åh, sørgelig av tactical SMG. Jeg har 5 kills, trover. SMG. Hva, det er sånne kills? Lange mye kills, det samme, så visst det faktisk ja. Jeg tror 2 er 3 kills, og jeg har 5 kills. Gaffian, what the? It's rude, I did so many kills. Guess you do well. California girls coming in the night. You put what's fair to use to me, say it was good to. Harry, it was camper. Mæsla, þess við kæpa það mitt. Oh my god, nú er fokkjóa fyrir okkar dostið. Og pussis. Geri, ég skal bara hafa... Ég skal bara hafa nútjum drúið og nútjum drúið og nútjum drúið. Svo þú erum ég satt svo eitthvað. Það haf ég nú. Og hvað sem hefur þér? Nei, sjæði. Yeah. Okay, go and find the engine. Where's that?
Söyler mi ne be? Hatta not. TCH bikini yatsa. Yo, holy shit. Okay, in there. Yeah, good one. Yeah, wow. Oh, what? A fixed two killer. I can't hear. Okay, fuck you. Bolt action. Oh, oh my fucking god, that's my man too. I got 100% high ground. Hell yeah, that's a sniper on crap. Rockets to the rocket ammo. Oh my fucking god, I'm gonna do. What the flick? Okay, oh, what the fuck? Please come up, please come up. Come in, win. Yes! Let's go. Oh, 2000. Oh my god, just got this there. That's like the headshot, the shotguns, headshot, the scar, why not try? But I ask you to be honest, yeah, man, you. For first, to do this to you. For next, to do this to you. For a loot, and so on the Bible, so Nick will go close to the body. Yeah, it's a good. You can attack the shield. Yeah, mean shield. I have to throw in the shield, huh? Yeah, that's mean shield. Oh, yeah. Yeah, shame mean shield there. It was just me, face to shield there. Yeah, oh, no, oh no. Fuck off! Sorry, I'm now gonna go behind me. Oh my fucking god. You attack two shield, attack two shield. Oh, I'm in shield. I'm covering me. Oh, hey. Can I switch a guy? See, boss! Chris, eh? Oh, under, I'm gonna snipe him, you know. Get it! Oh my god, I'm gonna ult it. Look at this. Buss up. Get it. Oh, wow. Dex just chill. I don't know. What the f***? Did you snipe under, but I'm a little gay buss up on me. Yeah, I'm on I should have heard. Oh, that is. Shut. I don't know. This moment, you know, we're fucked up! Yeah, fuck you. Yeah. What a hell of a day. Oh! No. That's the theme kills. That's good. Okay, item shop. I think I missed this too, never this battle. Yeah. Nah, we were see. So good as in this thing. Yeah, that's pretty much. Two. Huh? Bring out here, look at this, isn't it? Jubilation. Crap, jubilation? Jubilation, yeah. Jubilation. The emote, myth mode. Shake that ass me. I can't go ready. Oh boy. The rocket rodeo. Yes, come on. Get a shit, Dark Voyager. I don't know, have you a shit? The Reaper.
What? Ich hab dir selber nicht erwischt. Neben ein paar Schilder. Und ein Schilder. Ich habe Schilder. Okay, ich sehe, du hast doch auch wieder dich, ja? Ja, ist nicht schon von Witcher, sind sie. Naja, mach noch. Ich sehe, mach noch. Oh, ich sehe. Nee, ich sehe. Nein, ich sehe doch Stern, ja. Was ist hier auch Stern? Ich brauch schon einen, hä? Hm? Okay, hier, Random Star, Dustin. Where are you random? You're Dusty, go find bad Dusty. Yeah, please. Yeah, Dusty for the win, yeah? Dusty for the boys. Ah, we'd have to win in this game, yeah. I'm a sniper, and weapon of his car. Also, they knocked him in until he's gone there. And so, goes to Japan. So, I'm going to there, and I'm going to lost. Oh, it's a sniper joking about it, didn't you, right? It's always a sniper, mate, it's joking about it. So, it's a fucking hacker. Men stå too big to wake kind of jump. Så. Då men det är så mycket. Sonic flexible till Dusty. Right, vad var så? Chan. Fuck. Fuck. Plus air fuck. Literally. Fuck you, man. So, come here, shut. Oh, there you are. Yeah, fuck you, thank you, Firehawk. I guarantee you're a show, man. You said I'm not. Yeah, but I have to cut the camera again. Yeah, that's it. The bottle you toss. Well, yeah, I expected that. Where the hell do you let you? Yes, do. No. Oh shit, if I can bubbles, hello your ear style. Contrail. Who said I you you believe in the beast? Did they say you with it? You get
I lost Mr. Beast. You're a beast. I'm not a beast then. So we got Fox Shift Lotus and Tomato, remember? Yeah, I Fox got Lotus now. Yeah, I stuck on the Epic Games. Like I said, they had before that we also start in the Tomato, isn't it? It's done. So you have Ja, vi tar oss och tar team och som gör att... Nej, men vi som går till Tomato Town och till... Ich laser... tunneln. Handan tunneln. Ja. Nej, jag tror bara till Brunna så vet du där Tomato Town är inte. Det är Brunna? Nej, det är nog. Och så där färg till. I'm not sure. Never. Han blir bannad av dig? Ja, av Fortnite, ja. Nej, det är så. Jag tar det faktiskt, men... Jag vet inte om jag vill ha bannad av YouTube. Sverige största everyday. Everyday, bro, with the Disney Channel flow. Säg då, från det här. Jag behöver hälsa mig, verkligen. Nej. Jo, det tog väldigt bra. Men okej, okej, okej. Jag dräpp han så. Jag dräpp han! Sockar du bara. Du. Kom igen, Moen. Jag har helt i lorsten. Nej, jag dräpp igen honom. Lyssna så parfnar vi. Känner och är lika utifrån. Så jag känner också väldigt fjärt. Jag äter ju. Jag har tagit mig själv och så här nu. Ja, så kör man med den här. Jag finns där drapp. Är du växt på Twitch-skinnen eller det? Twitch, ja, nej, jag ska ha Twitch Prime, tack och så. Så sad. Ta satt inom att. You are sad in your face. Vad säger du för att shit? Jag får bara något lite. Det är som att finna en burst, AR eller Skarren. Okej, jag finner en grön. Jag kan se hur stor det är, ja. Aha, du ska pitcha resten av kjallet. Det är en kula. Nej, nej. Oh, let's go. Vi ser en peach grön i här. Är det som är peach grön då? I här. Oh yeah. Annars har vi en mini-shield. Minis. Oj, det är lätt. Så peach rock! Jag är snarare drunk när jag ständer och säger att Sonic is God. Ja. Jag är snarare skrallar och en bröd. Så du? Ha? Och så kattlast. Mamma vän allt. Han drunk nu och bryg. Ja, så kul.
Hann vann faktiskt blundur í eyjan. Funny joke, alltaf. Það er ekki tveið, þú sé að þessi vann. Ó, oh shit, oh shit. Oh shit. Helvetes. Sjáttan í sér. Glas í spíka. Annars, minn sjöld hér. Minn sjöld. Og AR ammo til þú kemur líka AR. Ok, let's go. Nei! Oh my god, ég væri ekki sko. Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Sjó? What the f... Ég var... Hvað helviti? Ég var enn shield? Það sem það var fucking hackar, ég mændi, ég lofði að hann hackar. Það var nokkri er... Hann hackar. Það var nokkri er... Helviti, við fucking hackar. Hann hackar. Rækti að fucking trutja verna. Nægur brenna við í tactical. Oh my fucking god. No, han har faktiskt bara ultist. Jag ska helt upp för det, jag smär en hacker. Men, du har haft toucha för en av IQ, ja? Jag har haft toucha för en IR och tvärfra vid köken. Och du har sikst eisen rakna här för. Nägra för mig. Jag minns ju om jag rakt i hand. Men rakt i kusuhin. Fucking ofta. Jag kan inte säga. Fyra från en body shot och två från headshot. Looks. Nej, en av headshot. Vi blir. Du visste last, jag prövade nej, så är det inte jag blev jag prövade lägga till salty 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 springs oh shit yo, holy shit, you dead. En grenade launcher, det ena som är boy. See, last du breiter honom en fucking kista. Du breiter för kista, Johnny. Oh, shit. Fuck you. Oh, shit. Yeah, I'm here. That's my weak. Fuck it. Lass. Det är Lass han dräpp med... Vad ska jag göra när den tonetar sig? Jag är inte kär fyrt att du fucking dräpp med kysten. Lägga. Jag inte dräpp nästan fyrt, ja. Finns ju med. Månen dräpp. Lägga. Finns ju. Ah, fuck you. Æ, helvit. Tæller hún í það, já, hún í það með þig. Það sem er hann fyrir tjönt, þá. Þú, þessir að góður, slás.
Nej, vänta, det är ett pressigt. Nu pressar jag, okej? Vi börjar pressa nu, okej? Och för att pressa, så ska man alltid ha default skin. Okej, vi har sett jättegöttet, så nu är det. Vi må ha en tv, och det är sånt inne. Vi ska se, då kan vi pusha. Ett av bara där vi gör den. Och vi måste vara alla sina samma. Okej? Så, och vi står i krutch. Och det är inte stötta kronor. Så måste vi säga fina det är krutch, okej? Så vad är det då? Så är det jävla ofta. Jag köper två, men Romney till dömes. Han säger att han är krutch och att han är krutch. Han är lotta. Och ett eller annat finisher. Så vi vänder oss om det springs, Samuels. Och det är så mycket tänker vad jag fucking är nöjd med det. Och du brast, men du brast med det kista. Brast kista, så det här. Ja. Ja. Vi vilja. Du brast när vi vilja. Och vi snakar. Ja, väl. Vi knockar. Och i den ivtidland, för jag finner jag. Så tjota bara när vi skåter upp den då. Vi vill inte få den där stäcka. Nej, kvar för att du knockar en. Och hinner är längt väg. Ska bara tjota en ena för tanns min nakt. För att säga att hinner ska komma på den här VR-en han min nakt. För att det är ljuset. Det är ljuset. Det var just det. Okej. Hör du bara här. Ja, det är nio och jag tänker över så här med mig. Jag är med kett och snor och så nu. Precis. Ja, den här passar vi. Japsa? Ja, han dör väl här. Du är min kjol då? Nej, jag har mitt kryss, men det ska spruka. Ja, jag har mitt kryss. Jag ska bara tänka att det är... Det är jag har redan KB. Jag har 3 plus ägg. Jag har gemma... Gemma då fucks ägg. Vad? Mitt kryss. Hur ska... Jag har ett ägg. Ja. Jag fick tolka att jag har min tjur. Jag står bara på den. Ja. Okej, Flav. Du ser ju bättre. Det är bara... Okej, jag har alltid åker iväg. Kom, åker iväg, åker iväg. Nej, fjärnan. Gej. Jag får köra, jag trackar. Åh, nu. Jag öppnar jorda. Förklara. Drabbar han. Det är drabbar på här. Han bara. Ja. Kör det. Nej, kör. Plan kom in. Corona after. Jag kan inte köra. Fuck sake. 40. Jag har bara SMG. Ja, jag har shotgun nu. Fly shotgun. Du fick en shotgun. What? Nej, jag vet inte hur jag har inte hur jag vet inte hur jag har det. Men likadant, jag har varit 20 minuter. 2 timmar. Jag vill ha bristen. Nej, då. Fan, min joke. Can I phone you under the nightboard? Jag ser att du inte är det första mannen. Jag rakt en headshot och bara det körs av 5 minuter. Nej, va. Okej. Okay. I burst.
We dropped five trash. What the fuck? Yeah, yes. I'm checking them. Enche de remote de PlayStation. Ok, já assistam o lesson. Ah, é Dusty. Ok. Yeah, I'm not sure. Fick ich mich nach! Bist du fucking serious, Sir? Jetzt ist er man. Okay. No way! Ich hab schon noch ein Squad oder ab. Das ist ein ultra heavy shotgun Ding. Okay. C4? Level. I try. Fuck. Get out of here. Run down there, or I'll drop the ear. What the fuck is that? Are you fucking serious, sir? Lol. No, end this stream, boy Tate.